Innledning. Nu ska vi tala svenska. Första delen. God morgon. Var god och hör på. Jag är läraren. Ni är eleven. Jag är svensk. Ni är inte svensk. Jag talar svenska. I Sverige talar man svenska. Det här är ett bo. Det här är en bo. Boken ligger på bordet. Bordet står i vardagsrummet. Det här är en stol. Ni sitter på stolen vid bordet. Ni har en bok i handen. Ni ser i boken. Ni lyssnar på min röst. Ni lär er förstå, tala, läsa och skriva svenska. Jag talar långsamt. När jag talar långsamt förstår ni. När jag talar fort förstår ni inte. Andra delen. God dag. Hur står det till? Tack, bra. Var nu snäll och svara på mina frågor. Vem är läraren? Ni eller jag? Ni är läraren. Är jag svensk? Ja, ni är svensk. Är ni också svensk? Nej, jag är inte svensk. Talar ni svenska? Ja, lite grann. Vad är det här? Det där är en bok. Var är den? Den ligger på bordet. Och var är bordet? Det står i vardagsrummet. Vad har ni i handen? Det är en bok. Vad gör ni? Jag ser i en bok. Vad lyssnar ni på? Jag lyssnar på er röst. Vad lär ni er? Jag lär mig svenska. Förstår ni när jag talar långsamt? Ja, jag förstår mycket väl. Och när jag talar fort? Då förstår jag er inte. Mm.